TF hade ju också det väl. Ja, men, jag vet inte om ni gör det, men i gamla var det kunde lägga skit. Jo, men jag tänkte Team Fortress 2. Nej, kanske var CS. I don't know, i CS så kunde du lägga till egna. För jag kommer ihåg när folk lade till porrbilder, det var kul. Stod folk mer och tittade på det. Man satte upp dem i strategiska hörn så att folk bara stannade upp och bara, oh, what's this? Oh, vad är det stora bröst? Bump för huvudet. Jag tappade min gaffel, by the way, så jag missade att trycka. Var det en beskrivning på någonting, eller? Nej, det var därför jag kom några sekunder fel. Kommer ner på taket så går jag undan. Maybe. Yes. Good, good. Oh, adrenaline. Det var inte jätte-exciting här uppe. Men... DP nere. No! Pull the DP. Nu hoppar det i vägen nu. That's weird. Fallen. Mm. Det är bra grejer för dig där uppe. Men... Really? Jag har ingenting att suta. Wait, men jag kan... Vill du ha en ump eller DP? Jag vill ha ett eget vapen som du inte har ollat. Ja, det är bra. Ta flack. Var det inga andra eller? Jag vet inte skogen om. Det är en två väst här. Jag är full tvåad. Två plus. Jag har en tre väst. Harry SQS, Bobo, shotgun. Extended mag till DMR, jag kan droppa den tre. Ja. Vart är alla andra då? No, no, no. Nej, nej, nej. Här, kolla mitt vapen. Vadå? Är det åtta gånger som är det? Ah. Precis när du sa såhär, här är en DMR, bara, ett till åtta gånger. Nice. Vi blir skjuta snart då. Vi ska, så långt. Det är en kikpär här, det vill du ha. Ja. Vad föder dig? Vad är det? En kompensator till DMR. Jag kan inte använda det heller. Nej, vet. You have to spoon feed me. Kan jag få någonting här? M16. Vad ska jag göra här? Ska jag droppa? Ah, okej, jag droppar DP. Så får det bli. Oh, en till tre väst. Vill du ha den? Insert set. Do you deserve it? Have you been a good boy? No. Okay then. I'll take it anyway. Kan ni sluta gräva i hennes låda? Dum katt. Tiny, get out of there. Jag tror jag behöver gå på toa. Oh my god. Vilket påminner mig, precis innan jag började mitt långa samtal, så jag måste gå på toa, jag bara trycker inte hårt där bak. Nej, jag håller mig. Det var två timmar sedan. Oh no. Oh, sex gånger scope. Det tar jag i fickan.
kommer du att vakta mig när jag går på toa? Jag lär ju märka om, jag springer ju runt där så står det bara någonstans. Jag får lägga mig på den här skumställen då. Tänk inte du skjuter mig igen för du blir överraskad igen. I never. Ja, ah, där håller jag på att skjuta dig. Vad det? Lägg mig här. Ja, ah, vad är det för orm? Jag skjuter den. Oh fucking god. Jag lämnade lite grejer hos dig. Ja, thank you. Kan den se ut vad jag inte kan plats med? Jag vill ju ha den där kiken. Ah, okej. Okay. Vad är det, 97-62 kul du kan få? Nej, jag har 100 redan till min SKS, så det är lugnt. Ah, men jag kan inte... Får inte finna plats här, först ska jag bära här till dig. Hang on. I'll figure that. Okay. Choo choo. Thank you. Full kit then. Very good. Jag är inte detsamma. Jag behöver en kompensator för MP5-man, eller umpen, och en mag för AR. Jag hittar bara quick drops.
Jag är 6 gånger på M16 och 3 gånger på umpen. Det är ganska aggressivt. Oh, jag kom blå. Åh, oh, jag känner mig som att jag är dum och dummare där på toaletten, alltså. Herre Jesus. Eller, release the demons from hell. Den också. Det är schysst när man sitter på toan så känner man att man får ont på grund av det vakuum som bildas i magen efter man har tömt sig. Precis. Precis som Obelix, man efteråt bara, jag har ett hål här, jag är hungrig, jag måste äta mer. Röras lite mer dock. Handtagen då. Jag slår space. Vill du ha 762 by the way? Jag har ingen sånt vapen. Nope. Okay. Droppar ju bara 45 kilo från höften här. Okej, okay, nu är man lite längre. Men inte mot mig. Det är lite otrevligt långt faktiskt. Oh. Jag hann inte se dem heller. Just making sure. Sist förlorade en hel del när jag gick ner där. Bara no, sladd. Det räcker med att gå om du trycker en kontroll. De har varit i alla husen. Let's go. Har du någon typ av muscle till din SMG? No. Jag har en grej där. Okej. Förgripa det. Okej, okay, let's go. Länge man tror det. Det är 7-800 meter. Där ligger en båt i vattnet. Jetski, tyvärr. Springer inte mot din egen punkt, du vet det va? Jag sprang via en sten där så jag skulle få lite säkerhet. In case of folk från vänster. In case of folk från vänster. Japp. Yep.
keeping my distance from people. Från mig. Det är schysst. Tack. Är du läskare eller pinkiller? Pinkiller, till det. Och lite boostra. Din speed alltså. Jag? Är du inte boostad? Tycker du att du kommer ikapp med? Okej. Det är för att jag springer rakt. Nej, det är run safe. Vi ska se, det får åka römmar då. Precis, du först. Det står en dumpad bil där, tror jag. Det är spånar. Ja, jag vet. Men det står det jag funderar på om det är spånat smätt, tror jag. Kanten. Men till andra sidan så har vi ju då en bil. Inte så långt, men det är lite öppet. Vill vi ta bilen? Förbi, ja, byggnader där. Är det värt att... Vi kan gå dit. Okej. Öppet. Hej. Jag öppnade ju. Jag öppnade ju. Men på vinkor är det jag som öppnade. Här ligger den direkt. Och ett tvåsikte. Vi körde skåd där, så gick vi från 9 till 2 på, jag tror, 10-12 sekunder. Det var mycket brattande. Öppet, öppet. Det är öppet bakåt, så jag tror att de har sprungit redan. Ser du? Det är öppet i huset där du har markerat. Okej, men det är inte riktigt då. Det är som gjorde. Jag såg ingen rörelse alls. Motorcykel på mig. Förbi, okej. Okay. Ja, han stannade. Han stannade upp på kullen. Hur nära är det för stannan? Annars ser jag kullen bara. Annars ser jag vägen. 70 grader. Typ. Säker, det droppar fram. Bara, det är ner. 155-300 meter bort kanske. Det är från kullen, är du säker? Nej.
För att när jag var bakom muren så träffade han inte mig. Han träffade mig armen före muren. Och då ljuddämpade att inte för tungt. Gjorde inte så mycket pälsare. Spanade bil över vägen. Burped right before you came. I didn't see you to come there. Sorry, I burped and then you come in like, oh, I wasn't ready for that. Otherwise, I wouldn't have burped. Det är 340. Han är sen vägen bara. Okej. Okay. Eller på vägen. Jag tyckte jag hörde någon nära mig. Han har sett någon skäpet säkert. Muren. Folk framför mig. Springer och tittar efter mig. Två stycken. Det är lugnt, jag klarar mig. Okej, men som går du från... Skjut på honom, de pratar franska. Problem dig. Precis på den här muren. Hör du han? Nej. Nej, men hör du någon skjuter i alla fall? De sitter precis bakom mig här vid muren. En bas ou en haut? Pas de France. Oh, je l'ai vu en bas. Ah, putain! Où est le nien là? Yeah. Juste derrière toi, juste en face de toi. Putain! Comment est-ce que tu as mis ça? Il gick runt hörnet här. Ok. Easy. Putain! Dip suppressor. Fan vad det siktar de ger. Boost. Vad de har på smög på mig. De visste inte att du var där. De var på smög och tittade runt. Mm. Så att jag pratade med franska precis bredvid mitt öra. Good job. Vi ska röra oss upp lite grann bara. Mm. Han har extended quick draw till pumpen. Nej, det har jag. Det har jag saknat det för i år. Jag har det. Du, ta du har tappat din hjärn. Du har tappat din hjärn. Gå tillbaka och plocka det. Thanks. There you go. Jesus.
9 kvar. Jag sa att du vapade, by the way. Han som dog, han satt där. Sög upp sin lilla pipa att han dog. Han satt ledsen. Vad sa du? Hittar du ett magporn eller? För AR? Ja, han, det var någon som sa, du har ingen hjälm! Och så var jag tvungen att springa och så... Ja. Så du tappade magget på vägen? Eller vad sa du? Nej, jag hade droppat det för att jag tog upp... Eller rätt sagt, jag har det på min DMR. Okej, okay, okej, okay, kör på det. Jag har M6 då, så jag behöver inte så mycket i alla fall. Så måste man... Ser ingenting här. Gräset är emot oss. Mot hallen. Vi kan inte dra, vi kan inte se. Ser dem. Vad sa ni så? Vart? De är på hit, de är framför oss. Nej, jag tittar typ i trädet. Med 200. En man skogsmull. Jävla gräs. Och nu är Maria igång igen. Fyra stycken meddelanden. Hon känner på sig att nu har han kul. Så att det blinkar och klockar på snoppen. Bling, bling, bling. Ah, nej. Ska vi få folk bakom oss till? Ska du få folk runt? Nej. Jag så tänkte från nordväst. Ja, ja. Skogsmulle här. Ser han inte. Det är fucking jävla gräs alltså. Ser han inte. Åh, oh, det tog han. Tog han. En död är en granat. Åh, det var mässigt. Det är bortom mig här. Smulles kompis. Här. Vart är den killen som sköter där då? Jag försöker kolla din flank. Vi måste hitta en väg att gå här också. Vi går till norra delen. Killen sköter. Här ser han. Stora stenen. Au. Han pikar både höger och vänster. Jag får gömma mig bakom trädet, tror jag. Pika vänster. Andra man är i zonen där. Kolla bakåt också.
Så att du inte får den där andra killen. I know, just looking around. Fyra kvar, så det är de två. Träffa. Stenen? Stenen träffad. Ja, jag fick titta i sängen, stenen. Han tittar inte vänster nu. Nej, men det är Skogsmulle och han kvar. Det är Skogsmulle kompis och han kvar. Right. Pikar vänster sida. Du kan nog boosta nu om du behöver det. All right. Han är i zon, tror jag. Ja, det är en gammal för mig. Träffar en gång. Bröste. Jag rör mig framåt. Oh, det var någon bredvid mig. Tog jag en kille? Mogge, någon bredvid mig tror jag. Sköt. Tror jag sköt mot dig. Nej, det gjorde han inte. Nej, det är så. Nice! Han missade. Oh, oh my god. Jesus, han låg ner med skogsmålutrustning. Jag såg inte han alls. Holy shit. Hur fan kan han missa så mycket?